Oh no. Anthony. Anthony, kolla här hjärta. Toto. Anthony, kolla här. Det är rent, okej? Okay? Puss på dig. Bom, bom, bom. Anna. Härtig pappa. Nej, hjärta, nej. Ingen fara, kolla. Bop, bop. I love you. Bop, bop. Nej. Bop, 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 bop. Okej, jag ska hämta någonting som du gillar. Anna, kolla! Pappa, I love you! Daddy, kolla. Nej, kolla. Wop.
love you. Anthony, tell me. Daddy. One, two, three. Daddy. No. Kolla, jag kommer. Nej. Anna. Nej. Stopp. Anna, I love you. I love you. Stopp. Stopp. Åh, hjärta. Jag fixar din syster. Anna. Kolla, wow. Pappa love you. Daddy love you.
Det ska låta på mitt hos här, är det fint? Det är jättefint så. Vill du inte ge ett tips till mig? Jag ska fixa det. Sitt inte upp, pappa. Jag vill ta upp byxor. Ta upp hans byxor. Nej, du får en stund för byxorna. Men du kan ta upp den. Jag vet inte. Ja, de där, de är sådär. Nej, nej, jag är inte så. Det går sådär också. Men upp bara den där liksom. Så här. Jag ska gå och köpa. Eller? Jag ska ha. Ska du gå också? Bredvid din kropp. Ja, din sista är här. Ska jag krama henne? Kolla, kolla. Inte alls, håll på försikt. Han blir rädd. Vad fint ni är. Anna, du är jättefint. Wow. Wow.
Vad säger ni, pappa? Kram din syster. Bye bye.